Berätta, vilken diagnos fick du av sjukvården? Jag fick diagnosen ME/CFS. Och ME/CFS är även känt under namnet kroniskt trötthetssyndrom. Och det är en sjukdom som gör att jag har väldigt begränsat med energi. Och kroppen behöver väldigt lång tid på sig att återhämta sig. Jag kanske bara har tidigare hade jag bara 10% av min forna energi. Och var jag i skolan en hel dag behövde jag mellan 3 och 4 dagar på mig att återhämta mig i sängen. Och då kunde jag inte ha någon kontakt med vänner. Och när det var som värst så var mamma tvungen att mata mig med sugrör i sängen. För jag kunde inte ta mig någonstans, jag orkade inte. Jag fick ligga i ett totalt mörkt rum. Hur kändes det för dig? Vi börjar här med Johan. Johan var ju en fullt frisk 14-årig kille som spelade amerikansk fotboll och gick i skolan och fungerade bra på alla sätt. Och sen så fick han 2 kraftiga sådana här mykoplasmainfektioner i kroppen och fick penicillin, och det gjorde någonting med honom så han aldrig återhämtade sig från sjukdomen. Och det började ju liksom att från att vara dåligt till att bli sämre och sämre. Så när det var som värst, vi var på vårdcentralen och fick att han var sjuk och kanske tonårsproblem och sådana saker, men det var bara värre. Till slut så orkade nästan inte Johan ur sängen, så vi kunde mata han i sängen. Vad var diagnosen? Diagnosen var ME då efter kanske knappt ett års springande hos läkare, och sen var det någon påpasslig läkare på Karolinska som då verkligen satte fram rätt diagnos, och då fick vi då bekräftat vad det var, så att vi åtminstone kan ta ställning till det. När fick du diagnosen? Jag fick diagnosen i början av sommaren 2017. Då när du fick diagnosen, vilken prognos var det då? Ja, sjukvården berättade för mig, eller läkarna berättade för mig att de kunde inte ge mig någon medicin så jag skulle bli frisk. Men de kunde ge mig en medicin som kunde lindra. Men som sagt, det är ju inte det roligaste att höra att du inte kan bli frisk. De kan lindra och förbättra marginalerna, men du kan aldrig bli frisk. Vilka förväntningar hade du på behandlingen från sjukvården? Jag hoppades ju att jag visste inte vad diagnosen var, och samtidigt som jag fick diagnosen så fick jag ju prognosen också. Så att men när de sa att du har, det är väldigt tydligt att du har ME/CFS, och då tror man ju förstås att men ni vet vad det är, då har ni säkert en behandling för det också. Men det hade de ju tyvärr inte. Vilken medicinering fick du utav sjukvården? Jag fick ju inga mediciner som kunde bota, men som kunde lindra. Jag fick en medicin som heter Saroten, och den fick jag för att jag hade stora problem med nervryckningar och muskelryckningar, och det pirrade hela tiden så jag kunde inte sova. Och då fick jag då den här medicinen som skulle vara lugnande, en muskellugnande, men som visade sig vara en tung antidepressiv medicin som gjorde mig mycket sämre. Och som jag till sist efter bara några veckor var tvungen att sluta äta. Vem var det som rekommenderade dig till Susanne Johansson och hennes Cell Energy Treatment behandling? Det var en matthandlerska som min mamma och min farmor brukar gå till. Och de frågade ju, jag hade varit med i Svenska Dagbladet, och då berättade de om det för matthandlerskan. Och då berättade hon att hon kände då Susanne Johansson och att dit skulle jag gå. Och det gjorde jag. Vilka förväntningar hade du på behandlingen när du gick till Susanne Johansson? Jag hade ju aldrig hört talas om den här behandlingen, och samtidigt har jag varit på alternativ till sjukvården förut, och det har varit och som inte har hjälpt. Och jag var ju hoppfull, men jag visste inte om jag skulle tro på det. Men jag hoppades samtidigt väldigt mycket att det här kanske skulle hjälpa, eftersom inget annat gjorde, så hoppades jag verkligen det. Hur har det hjälpt, tycker du, nu när du ser efter Cell Energy Treatment? Efter några behandlingar med Cell Energy Treatment så såg vi att Johan vart bättre. Så att det började ge resultat, och då såg vi att det här är någonting vi fortsätter med. Så nu har ju Johan hållit på med det här i kanske snart ett år, inte riktigt, kanske 10 månader. Och det är ju en markant förbättring. Ja, jag har ju fått mitt liv tillbaka.
Och jag kan ju vara med vänner och jag kan vara med på middagar, jag kan vara med familjen och jag kan följa med ut för huset och göra saker. Jag kan göra det dag efter dag efter dag och jag återhämtar mig nu lika snabbt som jag gjorde innan jag var sjuk. Först de här resultaten från behandlingen hos Susanne Johansson, först de in i läkarjournalerna? Ja, vi har sista besökarna hos Stora Sköndals klinik där vi går som är specialister på ME här i Stockholm. Har vi bett att de ska skriva in det. Så de har gjort det, att vi går och får den här behandlingen. De har kanske inte varit väldigt positiva till att vi går hit, det märker vi. Men samtidigt har de varit väldigt positiva i andra sammanhang. Som att hjälpa till med färdtjänst och tips och råd och där, så att de har haft en liten påverkan på det. Men själva medicineringen har ju varit rent katastrofal. Det har ju försämrat hans tillstånd. Vad säger de behandlande läkarna, vad säger de om att du går på behandling hos Susanne Johansson med CET-behandlingen? Nej, de tycker att det här är inte en legitim behandling. Ja, som sagt, som pappa säger, den här behandlingen är inte legitim och det är yttre omständigheter som har gjort att jag har förbättrats. Och den här förbättringen är bara tillfällig, säger läkarna.